gjort en lista. Det här är alla urinprov jag någonsin lämnat. Men den tar vi sen. Hej på er! Jag heter Tage Blund och det här är Nicka till. Har du svårt att somna? Stressigt med barnen? AI-ångest? Inga problem. Vi har fått tittare att somna i 42 säsonger. Och sömn, det är ju den bästa meditationen, som Dalai Lama sa. Ja, han sa också sug min tunga till en 7-åring. Ja, jag vet. Minns du det? Sug min tunga, rakt till en unge. Hur som helst, läs din pisslista nu. Det här, det är min kompis Jill. Och det här, det är en klumpigt vaggad glappkäft som jag har glömt namnet på. Ja, Tage heter jag ju, som sagt. Ja, det är väldigt mycket fokus på dig nu tycker jag. Ja, sant. Nu börjar vi. Lägg dig bekvämt så ska jag läsa något riktigt långtråkigt. Alla mina urinprov av Tage Blund. Södersjukhuset, 29 maj, 200 milliliter. Sahlgrenska, 16 maj, 160 milliliter, grumligt. Borås vårdcentral. Reklambreak! Reklambreak! Redan. Förlåt, vi är snart tillbaka. Varför nöja dig med bara ett nätkasino? Gå med i Tutti och få tillgång till alla nätkasinon samtidigt. Tutti signar upp dig för Sveriges alla 247 spelsajter och dränerar dina tillgångar snabbare än någon annan konkurrent. Och vi är tillbaka med Nicka till. Det enda programmet skapat för att få dig att somna. Förutom dessertmästarna. Blä! Nu ska du få mina bästa sömntips. 1. Varva ner i god tid. 2. Ha kallt i sovrummet. Bla bla bla. Förbannat förutsägbart. Vad mer bjuckar du på då? Räkna får eller en pava varm mjölk? Man kan ha nattmössa. Nattmössa? Nattmössa. Min mormor gjorde den här. Hon sydde den mitt under finska vinterkriget i en bombräd. Och hon var piloten. Det är väldigt mycket fokus på dig nu. Lämna över spakarna vet jag. Vadå? Jag vill pröva söva. Men det är väl ändå min roll? Du har gjort det här i 40 bast. Det är min tur nu. Hörru! Ta och kvarta nu din jävel! Vad fan ska du vara vaken för? Det är väl bättre att knoppa. Vet du vad Edgar Allan Poe sa? Jo, Edgar Allan Poe sa att sömn är som små skivor av döden. Och eftersom livet är piss vore det väl smaskigt med en skiva död va? Se så! Fimpa luman och snaska lite kudde nu. Helvete! Jag tror inte det funkar. Men jättefint försök, Jill. Det var inte mitt fel. Den där lidaren måste ha klunkat Java eller spelat videospel eller någonting. Worms 2 sån dynga va. Vuxna nu för tiden, de är som barn alltså. Blir du stressad av timelapse-videos eftersom de påminner om livets hisnande hastighet och oundviklig förruttnelse? Skaffa en papperspåse. I can see clearly now the rain is gone. Tittarbrev. Ja. Skicka gärna dina sömnfrågor till oss. Första är från Tuva i Fittja. Hon skriver: som KBT för min dödsångest har jag börjat sova i likkista. Nu klagar min man på träflisor i sängen. Borde vi skiljas? Nu får du kamma dig Tuva. Tills döden skiljer er åt heter det. Tills döden skiljer er åt. Sten i Mellangården. Jag dricker 5 espresso varje kväll. Nu har min sömn förstörts av koffeinet. Det är kafferosteriernas fel. Ja, fy faglar för de där fikafitterna. Jill, tänk på språket. Kuken! Han har skickat med en bild här också. Hur kaffecheferna bör straffas. Gevalias grundare sitter i någon slags tortyrstol. Och Arvid Nordqvist, han har inga ögon kvar. Det är det bästa jag sett. Den satt som hajkbananen i scoutröven.
Jill, vad har vi sagt om språket? Nej, jag snackar som jag vill. Ska jag öppna lucka 3? Vi pratar inte om lucka 3. Tänk på språket bara lite då, tack. Till slut har vi orkar inte från sluta nu. Va? Jag går så långa sträckor i sömnen att jag har ett dagligt kaloriunderskott på 2000 kalorier. Några tips? Ja, käka en rejäl frukost bara. Kassler och raketost. Eller overnight oats. Lappgröt och brännvin. Eller overnight oats. Vart? Eller overnight oats. Jag var länge rädd för overnight oats. Jag visste inte vad det var. Jag ville inte veta. Men rädsla är ju ofta okunskap. Så jag googlade overnight oats. Och rädslan blev till nyfikenhet. Hur kunde oatsen tillaga sig själv över natten? Då slog det mig. Oatsen är ju som en sovande människa. Ensam och sårbar där i mörkret. Men sakta samlar hon kraft. Och till slut vaknar overnight oatsen ur sin dvala. Det är som en fjäril ur sin kokong. Förvandlad. Stärkt. Och det är så vi människor borde vara när vi vaknar. På nytt födda. Täckta av chiafrön. Färdig. Ja, men färdig nu. Hej Vincent. Det här är Vincent, våran sociala medierman. Senior Social Content Brand Analytics Manager. Ja, just det. Vad är det som är färdigt då? Rapporten för Q1. Den är färdig nu. Jag har siffrorna, jag har alla siffrorna. Det är bra, kan vi ta Siffrorna för Nicka till ser bra ut. Ja, vad bra, men... Watch time och retention är upp 3% jämfört med Q4. Engagement peakade i förra avsnittet. Vi har sett en liten nedgång i click-through rate, men som countermeasure så ska vi döda en kille i thumbnail-teamet. Förlåt för CTR. Nej, det är okej. Det ska inte du bära hundhuvudet för. Nej, det är klart. Var det allt? Ja. Bra. Nej. Mustaschen din. Ja, Den är jättefin. Fenomenal USP. ja tack. Detsamma. Men nu måste vi fortsätta i alla fall. Så mycket fokus. Just det var en grej jag glömde här. Vi måste som säga upp en av er under Q3. Va? Bara så du vet. Va? Vad sa du? Starta en ad nu. Ja, men va? Alltså ni måste testa den här ölen. Alltså IBUn är ju helt bananas. Speciellt för en West Coast IPA. Ni måste pröva den. Den är så god. Ni måste... Var tredje content manager har någon gång tagit i så hårt när de rekommenderat hantverksöl att de bajsat på sig. Kolla om du är i riskzonen på humlevurmare.se. Skäm bort henne. Ge henne el. Vi ska prova lite melonmeditation nu och... Snurrig på nu, slapptask. De måste ju sova snart. Vet du vad Vincent sa? Han sa att en av oss kommer bli uppsagd. Och jag lär ju bli kvar. Jag är ju den med karisma. Kan du vara lite snäll mot mig, Jill? Sug min tunga. Alltså jag har det väldigt tufft just nu. Har du det tufft? Jag är ju den med en hand uppkörd i röven. Alltså jag är så trött. Jag sov bara en kvart förra natten. Va? Jag sov i en kvart. Det är klart du sov i en kvart. Man kvartar väl alltid en kvart? Nej, jag sover oftast 8 timmar. Vad har det med saken att göra? Och i förra natten sov jag en kvart och därför är jag trött. Man blir väl pigg av att kvarta i en kvart? Ja, man är Da Vinci kanske, men jag behöver mer. Mer än en kvart? Hur många kvartar behöver du egentligen? Ja, 30 kvartar kanske. 30 kvartar! Det är ju ett helt kvarter. Snacka om att prata i nattmössan. Du pratar i din fula, mögliga nattmössa! Tage, hallå? Helt vimsig i plymen alltså. Hallå, vad ska du nu då? Tage! Ja. Jag är van att bli lämnad ensam. Du vet, vi var 6 dockor en gång i tiden. Inte 6 dockor, 6 dockor.
Det var jag, Viskan, Ätran, Nissan, Röven och Jesus. Det var liv i luckan de första åren. Sen knackade 90-talet på. Allt handlade om deg och kanalen ville ha mer stålar. Viskan rök först. Planen var att fimpa en docka och använda luckan som reklamyta. För jävligt alltså. Men ingen överraskning direkt. Ätran var lättkickad. Han var torsk på 3-lim och hade något kall på linjen med producenten. Jag minns hans sista dag. Han stod och tömde sin lucka med tårar i tyrorna. Man vurpar aldrig halvbommen, löpis! Skrek han. Man vurpar aldrig halvbommen. Cheferna lyssnade inte. Det var som om de inte förstod vad han sa. Hörru, somna inte nu! Det här är inte tänkt vara tråkigt. Som sagt, vi andra gick vidare. Men sen, när både Nissan och Röven fick foten samtidigt, då blev vi redigt skakis. Sen hände det där med lucka 3. Vi dockor som var kvar, vi tog ett krismöte. Skulle vi strejka, mörda någon, lite av varje? Vi kom inte överens. Vi borde ha gaddat ihop oss men börjat veva mot varandra istället. Ingen överraskning direkt. Alla visste att Jesus var bundis med kanalchefen. Han satt säkert. Kanske skulle han bli ensam docka kvar i bingen. Och visst, höjdarna bestämde att en docka räckte gott och väl. Fråga mig inte varför det blev jag. Nu är jag ensam kvar här med låtsas-Beppe och mår Kyvens. Han lär väl också försvinna dock. Det vore tråkigt ärligt talat. Men ingen överraskning direkt. Är du trött på rabattkoder som inte refererar till säljakt? Skaffa Flörn och få koder som ballistik, späcklager och kut rakt i mobilen. Tack Flörn. Flörn. Vårt namn är svåruttalat. Vi måste avsluta programmet nu. Va? Vad sa du? Förlåt för det som nattmössan. Vad sa du? Förlåt för det som nattmössan. Va? Vad sa du? Förlåt för det som nattmössan. Va? Vad sa du? Förlåt för det som nattmössan. Vi måste runda av. Men de sover ju inte. Ta fram det tunga artilleriet. Är du säker? Jag är säker. Somna gärna snabbt i natt. Klockan tickar, tick, tick, tack. Lägg gärna på en rem. Du ska upp vid 5. Mitt i prick. Självklart. Så ligg ner tyst och platt. Och somna gärna snabbt. Du Tage. Ja, men känn på den här. Jag tycker den är fin. Ja. Den matchar verkligen pissproven. Ja, fint. Ja. Förlåt för det som nattmössan. Vad sa du? Färdig!